Sen tänker jag på de stora ljusen har jag och mina vänner lagt ut. Kände du de här killarna? Ja, när jag fick höra det jag fick panik. Jag bara kastade mobilen och skrek över hela hemmet. Det känns väldigt ledsamt. Alla skjutningar i Malmö tycker jag känns ledsamt. Och speciellt när det är så här unga, de är ju barn. Och sen tänker jag på deras föräldrar, mammor speciellt. Vilken sorg. Det är inte första gången de skjuter människor på gatan här på Möllevångstorget. Jag är jätteorolig. Jag har tappat min trygghet här. För att jag bor här och vi brukade handla från den pizzeria ganska mycket, köpa mat och äta där. Men just nu, alltså jag vill inte dit längre alls. Jag var ett kvarter ifrån när det hände, så ja, jag var ute med min sambo och hennes dotter. Och ja. Och hur lät det? Ja, som ett skott. Det är vardagsmat här i Malmö ju. Och det är ju så fruktansvärt så att vi är vana vid detta här. Det onormala har blivit naturligt. Det är fruktansvärt. Man förstår inte hur det är förrän det väl inträffar någon man känner.